I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night, and in between all the things that are called life, just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kammarbornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of the podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kammarbornia podcast. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Kammarbornia podcast. Ikväll sitter jag på en strand och passar på att njuta av en skön tidig höstkväll eller sen sommarkväll. Det är september nu och det är syrsor som spelar här. Kanske ni hör, jag vet inte det. Men det är ett sånt härligt ljud som ju brukar försvinna när man blir äldre, att man inte kan höra det. Jag minns när min morfar inte kunde höra det längre och jag tyckte det var så sorgligt. För det är ett sånt härligt ljud. För några år sedan så hörde jag inte dem och tänkte att oj, nu har jag blivit så gammal så att de inte hörs. Men nu hör jag dem igen. Så jag vet inte vad det berodde på, men det känns i alla fall härligt att få höra dem och jag är glad så länge jag kan få njuta av det ljudet. Det finns så många fina sinnesintryck att njuta av en sån här kväll, tänker jag. Både för syn och hörsel och dofter. De här mättade sensommardofterna som är så härliga. Och även känsel. Att känna på det här vattnet som börjar bli lite kallare nu. Till exempel. Jag badade häromdagen fast det var mycket kyligare än i somras. Men det var friskt och härligt. Jag sitter här och stickar på min sjal som heter Mellan raderna. Som hör ihop med mössan och vantarna som jag har visat tidigare och pratat mycket om. Nu är sjalen på gång. Och jag hoppas kunna släppa mönstret i slutet av september. Men jag tror att den här podden kommer att komma ut innan. Jag hoppas det. Jag jobbar väldigt mycket just nu både med olika mönster, olika samarbeten, fotograferingar och med podden. Och det är roligt att ha mycket att göra. Många stickrelaterade uppdrag och även andra uppdrag. Ibland fotograferar jag ju som fotograf andra saker än stickat. Det känns spännande och roligt. Men som sagt, sjalen är på gång. Det är den jag sitter och jobbar med här. Och det ska bli spännande att få visa den för er. Jag hoppas att ni ska tycka om den. Det är en annan konstruktion än vad jag haft på mina tidigare sjalar. Men den är fortfarande
trekantig kan man säga. Den stickas på ett annat sätt som jag inte riktigt tänker avslöja just nu. Men det kommer som sagt snart. Jag får ibland frågor om varför jag pratar svenska på podden. Jag bor ju i Sverige och jag valde när jag började podden så hade jag noggranna överläggningar med mig själv om jag skulle prata svenska eller engelska. Men då tänkte jag att det är många, framförallt kanske lite äldre människor i Sverige som inte kan engelska. Så om jag skulle prata engelska så skulle jag utesluta dem från att kunna ta del av en podd som ändå produceras i Sverige och det tyckte jag kändes lite knasigt. Sen tänkte jag också att jag ibland vill ha intervjuer med främst människor här i Sverige, det som är nära mig. Och då kan det ibland kännas kanske lite onaturligt att sitta och prata engelska med varandra fast man har svenska som modersmål båda två. Och kanske att de jag intervjuar inte alltid skulle kunna engelska heller. Så flera sådana saker gjorde att jag valde att det kändes mer naturligt att prata svenska här i podden och istället då arbeta med att översätta och skriva undertexter som jag ju gör till varje avsnitt. Det tar ganska mycket tid men jag tycker att det är roligt för då tänker jag att jag inkluderar fler. Även om det kan vara svårt att sticka och läsa undertexter samtidigt, det har jag full förståelse för. Men det blir ändå fler människor som kan ta del av podden. Men fler och fler av er som tittar har ju inte svenska som ert första språk utan jag tror över hälften av er som tittar kanske har något annat språk. Men jag får så ofta kommentarer om att även ni som inte kan svenska uppskattar och tycker om och tycker att det är spännande och roligt att få höra svenska pratas. Och det verkar vara många utomlands som håller på att lära sig svenska eller tycker att det är intressant i vilket fall. Eller kanske har någon relation till Sverige. De kanske har släktingar som har utvandrat från Sverige till USA till exempel för kanske generationer sedan. I vilket fall så har jag fortsatt ha svenska som mitt första språk i podden. Men då och då så kommer det någon liten kommentar som undrar om det inte skulle vara mer inkluderande om jag pratade engelska. Men jag känner ju då att med mitt sätt att se det att alla i Sverige kanske inte kan se på engelska så känner jag att jag inkluderar fler så här. Men det får vi se vad som händer i framtiden. Just nu tycker jag att det känns i alla fall rätt att göra så. Jag är också så oerhört tacksam för mina svenska annonsörer. Yll och Tyll, den här underbara garnbutiken i Uppsala. Och Ullcentrum som finns på Öland. Som har sina svenska ullgarner. Och Anna Friberg som också bor här i Sverige. Så ett extra tack till er. Och även ett stort tack till alla som väljer att helt frivilligt stötta det här arbetet via patreon.com/Kammarbornia. Där är ni ju fler som är utanför Sverige men många svenskar också. Och jag är glad för alla som tittar in och kommer med små hejarop och meningen med den här podden är ju att inspirera och kanske skicka någon lite livsglädje och tankar om livet i allmänhet och stickning i synnerhet som jag brukar säga i inledningen. Ja, nu när det är september så tycker jag att jag tror faktiskt att det är min favoritmånad. Jag älskar det här lite friska luften, det här lite mjukare ljuset, promenader, vandringar i septemberluft är något som jag verkligen uppskattar. Så jag är faktiskt på väg norrut för att vandra lite mer innan det blir för mörkt och kallt. Och vintern kommer till oss. Och då tänker jag att jag ska filma nästa podd faktiskt på min vandring. Så att vi får lite annan natur från där jag ska vandra. Så det får ni se i nästa avsnitt.
Men det händer som sagt en massa spännande saker runt omkring och här i kulisserna och planeringar för saker som ska komma. Och bland annat så har jag ju en retreat på gång som förhoppningsvis nu ska bli av nästa år. Och den planerar jag tillsammans med Britt Arnild i Trondheim. Och här kommer ett litet inslag där jag berättar lite mer om det. Hej! Här sitter jag på en strand i Sverige och tänker på min vän Britt Arnild i Trondheim i Norge. Som jag våren 2020 satt och planerade en stickretreat tillsammans med. En stickretreat som vi skulle ha tillsammans i Toscana hos Paula och Thomas på Santa Maria i Italien. Vi satt i klostret Tautra utanför Trondheim och planerade den här retreaten och såg så fram emot det. Och jag gick hem och började sticka på en kofta i blått ullgarn från Ölands ullcentrum med flätor. Jag tänkte att den här koftan skulle bli min resekofta som jag skulle ha med mig till Toscana och ha på mig om det blev kanske lite svala kvällar eller så. Jag tänkte att den här blåa färgen skulle passa så bra till tegeltaken. Och både jag och Britt Arnild såg ju väldigt mycket fram emot den här retreaten som snabbt blev fullbokad. Men av skäl som vi alla vet så blev världen upp och ner och det blev ingenting 2020. Vi tänkte att det skulle bli av i år, 2021, men det blev det inte heller. Nu hoppas vi på 2022, tredje gången gillt. Nu ska det väl bli av, kanske till och med 2 veckor om det är många som anmäler sig. Jag ser så fram emot att komma till Toscana och få leda den här stickretreaten tillsammans med Britt Arnild. Jag som i min roll som stickdesigner och fotograf och poet hoppas att jag ska kunna inspirera till skapandet och även i samtalen som kommer att bli av när vi inte är tysta förstås. Men det kommer ju bli både samtal och tystnad varvat. Och Britt Arnild i rollen som diakon och även stickerska. Hon är ju väldigt duktig på att sticka. Har också stickat hela livet precis som jag. Och så Paula och Thomas som finns där med både andlig spis och mat för våra magar. Så jag ser verkligen fram emot det och jag hoppas att det ska bli av till våren som kommer. Eller jag tänker att det ska bli av. Och om jag stickar färdigt den här koftan nu, för nu har jag tagit fram den ur gömmorna. Jag kom av mig lite när det inte blev någon resa. Så tänker jag att om jag stickar färdigt den nu så kan den ligga och vänta och vara som ett bra tecken på att resan kommer att bli av till våren. Jag hoppas att du kanske också kommer dit. Ja, jag längtar. Det ska bli fint. Hej igen. Ja, det var ett litet inslag om min förhoppning om den här retreaten i Toscana till våren. Om du vill ha mer information om den retreaten så finns det hos Britt Arnild och jag kommer att lägga länkar till henne här under i texten här under. Så att du kan hitta dit. Och Britt Arnild finns ju på YouTube och hon finns på Instagram och på Facebook. Ja, den här kvällen blir bara vackrare och vackrare. Havet känns som sammet nästan, så vi får se om jag ska ta ett litet dopp sen. Men medan jag stickar på min sjal här så hade jag tänkt att jag skulle berätta om en helt annan slags stickning. Och det är sockor som jag alltid blir mer sugen på så här i slutet av sommaren. När jag går ju barfota nästan hela sommaren. Men
eller i alla fall utan strumpor och sockor. Jag har väl sandaler och skor ibland, men inte många sockor på sommaren. Kanske någon kväll ibland när man är lite frusen. Men så här år så blir jag i alla fall sugen på att sticka sockor. Och i år så kommer jag under hösten att ha en socknittelång tillsammans med Opal 19 som Marie Jakobsson som säljer opalgarn, det här fina sockgarnet. Och jag är i full fart med att förbereda för den nittelången och det kommer att bli en mysterienittelång där vi stickar sockor. Och man kommer då få en ledtråd varje vecka. Den börjar med en del av sockan och sen kommer nästa del och så vidare. Och varje ledtråd kommer att ha olika alternativ. Så ingen socka kommer antagligen att bli precis den andra lik. Ni kommer ju att välja olika färger på era garner och sen kommer ni kanske att göra då olika alternativ på varje ledtråd. Så det ska bli spännande att se alla sockor. Jag hoppas att ni är många som ska vilja vara med på den mysterienittelången som jag då ska ha tillsammans med Opal 19. Vi kommer att komma ut med mer information här i slutet av september och på Instagram och även i min grupp på Facebook som heter Camebornia Nittelång kommer att komma mer information. Så gå gärna med där om du har Facebook och vill vara med. För där är det lätt att dela information. Även på min Instagram då, Camebornia, och på Opal 19 Instagram. Och såklart kommer jag att prata om det här i nästa poddavsnitt också. Men lite oklart när det kommer ut. Kanske att vi redan har kommit igång då. Men det är främst under oktober vi kommer att sticka. Så mer information kommer i slutet av september. Jag tänker att det passar att sticka sockor i oktober. Kanske blir det en och annan julklapp också av de här mysteriesockorna. Vi får väl se. Ja, nu ska ni få lite sensommarbilder från den här vackra platsen där jag är just nu, tänker jag. Och jag hoppas att ni alla har något fint att sticka på eller någonting stickat att värma er med när kylan kommer. Tack för att ni har varit med mig här idag på stranden. Avsnittet är inte slut än, men jag ska flytta mig här från min sten i strandkanten. Så vi ses senare. Tack! Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Camebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Camebornia. A warm thank you for supporting Camebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Camebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Jarnesty,
Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.